Hallå, Anna-Gina här. När jag gick in på ICA igår så kom det en sån här man och frågade om jag kunde ta upp en burk som jag tappade på golvet. Och jag sa ju nej, det är klart jag inte kan, för jag har varit med i Melodifestivalen 2 år i rad. Nej, jag bara skojar, det är klart jag plockar upp den. Ja, men har du tänkt på en sak när mamma har de här samtalen om mens när man är liten? För det hade med min mamma igår. Hon går fram och bara, Anna-Gina, kan du ta fram mensen som du har på dig nu då? Har du mens nu eller? Har du mens nu? Har du mens? Har du mens? Då svarar man ju typ så här, mamma, jag har haft min mens jättelänge. Anna-Gina, du måste förstå att du inte har fått din mens ännu, du är 25 år. Mamma, jag fick min mens när jag var 13 år. Ja, men du måste förstå att man inte får sin mens när man är 17 år. Och allt det utspelar sig när vi satt åt blodpudding. Jag förstår inte varför de ska börja prata om sånt. Hej där, heja internet. Jag tänkte göra en sån här 3 saker ni inte visste om mig. Den första är att jag heter Joakim von Kanka. Och det blir JFK som är John F. Kennedys initialer. Den andra är att jag är väldigt lång. Jag är faktiskt 1,20 och många går fram till mig och säger att jag är väldigt lång. Och det andra är att jag ser ut att vara 10 men jag är egentligen 45 år. Ja, det var allt för idag. Hej då! Hej allihopa, Filip Winter här. Jag tänkte göra en frågevideo. Ni har ställt frågor som jag tänkte svara på. Ja, okej. Börjar med en fråga från Alexander. Xbox eller PS3? Jag kör Nintendo. Vad brukar du göra på din fritid? Jag brukar spela Nintendo. När du inte spelar Nintendo, vad gör du då? Spela mest bara på Nintendo. Har du en flickvän? Ja, jag har en Nintendo. Ja, kör nästa fråga här. Brukar du och din flickvän ha sex? Vi brukar spela Nintendo. Har du den nya Nintendo 3DS? Ja. Mikael! Mikael, var är du? Var är du? Mikael! Mikael! Vad är det för fel? Mikael är inte här. Har du prövat att telefonera honom? Det är faktiskt en bra idé. Hej Mikael, vart är du? Nej, Stockholm. Jag får töljen ner på tal. Jag kommer. Ha? Hej. Hej, Stockholm. Jag jävla nollotto. Bäst! Vitality! Välkomna! Lite kärlek i ringen. Tack, kom igen. Härligt. På min högra sida. Thug life, motherfucker. Räppar orten, bror. Right, på min vänstra sida. Max. Och jag räppar Östermalm. Okej, första om ni vet hur du kör. Thug life. Okej. Aha, okej. Max heter du. Du ser ut som fett tappad. Din mamma sa till mig att du knullade din pappa. Och jag hatar dig, din fitta. Du är så jävla äcklig. Din mamma sa till mig att du var fett med bräcklig. Vet du varför? För du är så här jävla liten. Och med din kuk ska jag göra sliten. Ey, yo. Dissar du mig, dissar jag tillbaka. Yo. Och så ligger du på marken som en... platt pannkaka. Wow. Och om... Vad fan är det som förstår här eller? Jag har tvätttid. Vad är det här? Fan, rap battle.
Men det här är en tvättstuga. Represent basement tent. Gå! Jo. Ja, vi går. Det är Aina. Aina! Fuck Aina! Hi, how's it going, bros? My name is PewDiePie! Let's play some video games. Today, we're gonna play a new kind of Amnesia. Very excited. Okay. So, I guess you just... Holy fuck. Holy shit, okay. Let's continue. We can do this. Hej, det är vi som är RMM. Idag så hade vi tänkt göra en vågar du? Ja, vi fick en kommentar på Facebook där det stod ät en macka, så vi ska göra det nu. Här kommer tippet. Kom igen då för fan! Nej, fuck it, jag bara... Kom igen då! Kom igen, där är mamma, kom igen, kom igen! Åh, jävlar, jävlar! Kom igen! Jävlar, vad bra! Jag hatar vad säger jag bara! Kom igen! Åh, jävlar, jävlar! Spröt din jävla hora! Spröt din jävla stammer! Kom igen, ballar inte på riktigt, kom igen! Jag hatar bara Sidika. Och tack så jättemycket för kommentaren. Och fortsätt skriva in såna här kommentarer som vi kan göra i en framtida video. Så får vi ses. Så får vi ses nästa vecka. Då kommer en till video. Eller kanske veckan, vi har inget schema. Hej allihopa, det här är Otto från Poem. Jag vill bara säga att i veckan så kommer det en sista imitation av en svensk youtuber. En tjej som väldigt, väldigt, väldigt många vill att se. Sketchen kommer vara lite längre och det kommer vara det sista vi gör. Sista svenska youtuber vi gör en imitation utav. Så det vill ni inte missa, så prenumerera så ni inte missar det i veckan. Och ta och kolla in del 1 också om ni missade den. Och kolla även in alla kanalerna som vi har imiterat. De är grymma. Vi ses. Pissla med cheesecake.